1125 kan formen A minus B lika med C skrivas om till B lika med C. Subtraherar med A. Motivera ditt svar. Vi ska väl prova. Så har vi A minus B är lika med C. Ser ni kanske vad jag skriver? Jag tar en annan penna. Tar en blommen mörkare. Så har vi. Jag skriver om A minus B är lika med C. Vi ska ha B ensam. Så har vi. Jag ska göra den till positiv. Genom att addera båda led. Samtidigt jag ska subtrahera båda led med C. Så att den här blir 0. Och den där blir 0. 0, 0. Så har vi A minus C är lika med B. Titta vad har ni. I. Det ser inte ut som vi har gjort. Det skriver man. Nej.